som ju var på EV eller landslagsläger här nyss. 24 Robin Jansson som ju också var iväg på landslagsläger, 16 Sebastian Larsson och alltså då 28 Julian Larsson. Vasalund ställer upp med Jeffrey Gall i mål som förra året spelade Division 1-fotboll för forward. Man ställer upp enligt en 5-3-2 med där ju ytterbackarna då har också offensivt jobb. Fredrik Sandell, det är nummer 3 det, nummer 25. Ivo Öjhage, nummer 24. Ivo Salem, nummer 21. Adam Grundström, nummer 17. Daniel Moshito, som är på lån från just AIK till Vasalund i år igen. Tre spelare på mittfältet. Imad Satara, rutinerad här med 74 matcher i Allsvenskan. Luka Dobrijevic, nummer 4. Nummer 19, Kevin Berg. Och så längst fram, nummer 10, Eking Bulut. Och nummer 5, Marko Nikolic. Nikolic har också ett par matcher i Allsvenskan, nämligen 22 stycken för BP och har förflutet i AIK. Vasalund och Luka Grubjevic med boll, lång boll i hopp om att Eking Bulut skulle kunna hinna upp den där. Det gör han inte, utan Bulomir Janosevic, målvakten i AIK, är det som Bulut om förra säsongen då. Det är han som nickar lite farligt mot eget straffområde. AIK får till matchens första hörna i den andra matchminuten. Kort sådan. Nu Kofi Addo. Sundgren, inlägg in mot straffområdet. Undan utav Vasalund-försvaret. Vasalund alltså som förra säsongen spelade Division 2. Vann sin Division 2-serie och därmed tillbaka då i Division 1 norra till den här säsongen. Och AIK alltså ju svärierande svenska mästare. Första matchen den här säsongen för AIK. Så då för Vasalund. AIK som har aviserat 9 byten i halvtid. Så det är Ben Alamin som inte får fram den här passningen. Vasalund i form av Bulut. Frispark Vasalund. Kevin Berg som gjordes ner. Berg som ju den senaste säsongen har spelat i Nyköping. Har bakgrund i Brommapojkarna. Adam Id Salem med bollen, lagkapten för Vasalund. Nummer 19 är Kevin Berg alltså. Id Salem. Fredrik Sandell lyckas inte hålla i den där bollen. Sandell som förra säsongen spelade för Sundbyberg. Sådan. Försök att nå upp till Julian Larsson. Sundgren. Utan huvudskydd. Jansson. Jansson får tillbaka bollen ut mot Sundgren igen. Kanske ett inlägg då. Spelar bollen vidare. Klackar tillbaka till Sundgren. Sundgren tvåfotsdribbling och bollen in i straffområdet. Och matchens första mål skulle jag säga. Men det blev det inte. Vilken möjlighet för Tarik Elionossi att göra första målet den här säsongen. Stefan Silva är det. Möjlighet för Stefan Silva att göra första målet för 2019 för AIK. Det borde han väl kanske ha gjort också i den möjligheten som uppstod. Det är ju straffspark mer eller mindre ju. Det är nästan vid straffpunkten som man får bollen.
Mycket AIK inledningsvis utan matchen, inte helt otippat kanske. Adam Ben Lamin med bollen, en av de två 17-åringarna som får starta första matchen för säsongen för AIK. Det är en hel hög med 17-åringar på AIKs bänk. Man har, vad var det nu, 13 spelare som sitter på bänken AIK till den här matchen. Och 9 ska alltså bytas redan i halvtid. Här kommer... Ja. Det är Julian Larsson där som är på språng, men inte riktigt kommer åt den där bollen. Sandell. Det är mer centralt. Nösa Lund då. Över på offensiv planhalva. Erik Ekenbolet som gjorde 7 mål förra säsongen. Han var utlånad halva säsongen, höstsäsongen, till Nyköping i division 1. Gjorde alltså då 7 mål. Nu då tillbaka i Vasalund. Nu när Vasalund är tillbaka i division 1. Antingen är det mössa eller så är det en ett huvudskydd som Imad Satara, nummer 9 i Vasalund, har det ju. Satara med 74 matcher i Allsvenskan. Och det blir 34 bast nu. Satara. AIK får rensa undan. Syns framför just Satara som kom stormande och på lite farligt upp med hög fot där. Kan vi ta och titta på den här möjligheten som AIK vaskade fram här för en stund sedan. Men Stefan Silva då får möjligheten här nästan precis exakt vid straffpunkten. Blev väl lutande väl kroppen lite väl mycket bakåt. Därav att bollen for ganska högt över målramen bakom den amerikanske målvakten i Vasalund, Jeffrey Gall. Spelade i Örebroklubben forward förra säsongen. Jag tänker nu då prova lyckan i Vasalund. Adam Grundström, bakgrund i BP, lägger ner bollen till Ivo Öjhage och så kommer en ny långboll ut på högerkanten, försöker nå ut till Daniel Moshito, nummer 17 i Vasalund, som är alltså på lån även den här säsongen då från AIK just. Men då Kofi Adu mot Sundgren. Bra inkast in i straffområdet. Där Tarik Elionossi får fram bollen till Larsson. Och då har vi väl andra hörnan i matchen. Då är det så, ja. Hörna igen då för AIK. Och en kort variant sist och det blir nu också. Det är det som är AIKs melodi den här säsongen. Och så kommer boll ut med sidlinjen. Det är Daniel Sundgren som tar sig igenom. Finns det ytor på vänsterkanten för Vasalund. Jag väljer att spela in mer centralt. Drobjevic med en lång boll mot Marko Nikolic. Nikolic kan han hitta på. Har ju med sig Sandell där, men väljer att hålla i och hamna längre och längre tillbaka i planen. Drobjevic. Kevin Berg håller Vasalund i bollen en stund i matchen. Vila lite med boll. Öjhage med en boll mot straffområdet. AIK undan via Per Karlsson. Moshito igen. Insalem byter kant ut på vänstersidan. Blir lite för hög. Ingen riktig möjlighet då för Fredrik Sandell att komma åt den där bollen. Han får ju... Man får ju hårtofs på bollen i alla fall, men han har nog behövt att vara en halv meter till nästan för att kunna plocka ner den passningen. Inkast Adam Ben Lamin. Och så utöver
sidlinjen till ett inkast för Vasalund. AIK har ju sålt sina största stjärnor förra säsongen, Kristoffer Olsson, som ju nu varit också tog landslagsplats. Det går till ryska Krasnodar för stora pengar. Denny Avdic har ju lämnat. Alexander Milosevic har ju i alla fall lämnat än så länge. Hauker Hauksson har ju lämnat. Albin Linnér då, några som har försvunnit från AIK. Inga stora värvningar har kommit in än så länge. Christos Gravius är ju åter i klubben efter att ha varit utlånad förra säsongen. Degerfors. Adam Ben Lamin som spelar från start idag, han var ju utlånad just till Vasalund. Men annars, än så länge, så har det inte riktigt hänt någonting på värvarfronten till svenska mästarna. Karlsson, synligen rutinerade mittbacken i AIK, 33-åringen. Som har lirat i klubben sedan 2003. Med några utflykter, en säsong till Väsby. Så var han en säsong i Åtvidaberg. Sen var det mest sedan 2008 så har det enkom då varit AIK Per Karlsson, nummer tre. Om ni nu kan se någon siffra på AIK-spelaren, det vill säga. Här är Sundgren. Lagkaptenen där ju. Sebastian Larsson. Var ju också starkt bidragande när han kom under sommaren 2018. SM-guldet. Larsson till Sundgren. Ben Lamin. Karlsson. Tretton minuter spelade utav den första halvleken. Inga mål som vi ser. Vi har haft en riktigt fet målchans och det var AIK som hade den. Stefan Silva som brände den möjligheten. Ny AIK-hörna, tredje. Även den här lite längre än de två första. Silva igen. Får in bollen, är det väl offside väl på Tarik Elionossi. Nähä. Vinkade aldrig där. Okej, okay. Det var väl Elionossi då. Onside. Jeffrey Gall, målvakten. Nikolic till Satara. Satara, aj då. Och ryggen på Sandell. På bollen. Där då Robin Jansson kan spela tillbaka till Karlsson. Här har Adam Ben Lamin igen. Sundgren. Håll ut på högerkanten. Larsson kan få till inlägget. Vad händer här? Blir det en ny hörna? Nej, inspark för Vasalund. Ja, för AIK så är ju det här då uppvärmning inför då första utmaningen här säsongen som är Svenska Cupen. Borsa som är ute och visar att
Bollkänslan sitter kvar. Jo, AIK första utmaning i Svenska Cupen som man inleder den 16 februari hemma mot Jönköping. Dessutom har man ju i gruppen Norrby och Örgryte. Borde väl inte vara några bekymmer för regerande mästarna att ta sig vidare från den gruppen. Vasalund är ju inte kvalificerade den här säsongen. Förra året så spelade man ju i Svenska Cupen. Lagens seriepremiärer, AIK och Allsvenskan, 31 mars också då hemma mot Östersund. Vasalund har sin premiär i division 1 norra den 6 april på bortaplan mot Karlstad. Sundgren, det är ett inlägg att vänta. Ändå inte. Tillbaka till Ben Lamin. Tillbaka bollen igen då. Kofi Addo. Kofi Addo. Sundgren, tillbaka bollen av Silva. Lamin med, ja. Det är dobbarna först där. Ja, bra med folk ändå på plats på Skytteholms IP. Som ju är ett populärt, brukar man säga, ett stenkast. Vi får väl ändå säga tre, kanske fyra stenkast ifrån gamla Råsunda fotbollsstadion som ju numera är ett minneblott. Bredvid här ligger ju också Solnahallen. Om vi har kameran här just nu så till vänster från kameran sett så ligger ju Solnahallen som ju är en inomhusarena för idrott ju. En bra hall där det spelas ju basket och handboll och innebandy och allt vad det är för någonting. Konserter har ju getts där också. Som väntat, mycket boll för AIK. Vasalund som ju hoppas på att kunna utnyttja någon omställning. Sundgren, bra nedtagning. Lamin nu till Silva, tillbaka till Adam Ben Lamin. Mycket boll för 17-åringen hittills i matchen. Silva kan utmana, lägger ut bollen till Sundgren. Sundgren tittar upp, finns för möjligheter. Till Larsson, Sebastian i förnamn. Jansson. Någon försök, boll försöker hitta ut till Sundgren som inte når hela vägen. Silva djup nere och hjälper till. Sebastian Larsson med en lång boll in mot straffområdet. Gall ut och bröstar ner den här bollen. Bra gjort, eller? Här är offside. Det var offside också. Ja. Frispark för Vasalund. Vasalund då, kan man hitta på någonting? Adam Grundström. Jag tillbaka till namnen, Adam Idsalem. Då är Hage.
Ja, vi får väl se i andra halvlek hur många utav 17-åringarna som AIK kastar in som man har på bänken. Men det finns ju några A-lagsspelare som sitter där också, som Herad Rashidi. Där finns Panagiotis Dimitriadis. Joel Ekstrand finns där. Ja, och Christos Gravius står då tillbaka från lån. Utlånade förra säsongen Degerfors. Annars är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken grabbar mellan 17 och 19 år. Varav 6 av dem är 17-åringar. Så det är 2 på plan alltså för AIKs del. Bra gjort utav Tara. Jevic. Kan Vasalund hitta på någonting? Ja, blir av med bollen. Får börja om nere i backlinjen. Okej. Julian Larsson jagar, stressar och då blir det fel passning. Finns det utrymme för AIK till en omställning? Ja, det är ganska samlat Vasalund ändå. Rasmus Lindqvist där ute på vänsterkanten väl för AIKs del. Nikolic. Det var ju BP förra säsongen. 2 allsvenska matcher har han för BP. Nummer 5 Marko Nikolic, som ju gjorde ett försök i belgiska ligan 2017 i Västerlå. Det blev några inhopp där, men på sommaren 17 så gick han då till BP. Var med, tog upp då Bromma pojkarna från Superettan till Allsvenskan. BP som ju i höstas åkte ur Allsvenskan efter kval. Förlorade ju dubbelmötet med AFC Eskilstuna, som efter då ett år i Superettan tog sig tillbaka till Allsvenskan igen. Ny felpassning. Jöjhager där som visar att han inte lägger fingrarna emellan. Karlsson vidare till Benlamin. Kan man hitta på någonting här nu då? AIK, ja, ut till Sundgren. Inläggsmöjlighet här kanske. Nej, då inte. Bollen ska gå ut med backen och den blev lite för brant. Sebastian Larsson. Han inte upp den här passningen ifrån unge Adam Benlamin, som har 6 U17 landskamper och 2 U19 landskamper på meritlistan än så länge. När det gäller Julian Larsson, anfallaren, unge 17-åringen, så har han 2 U19 landskamper han också, 8 U17 landskamper. Så kanske är det 2 blivande storspelare som AIK fostrat. Julian Larsson har förut spelat i AIK sen han knappt ens fanns. Lite knappt alltså. Per Karlsson. Våga gå med boll, ropar Rickard Norling. Ja, bra boll där. Inlägget mot första stolpen, men Jeffrey Gall vaken. Här finns det ytor, lite tveksamt. Kör in i boxen!
Här så kan uppstå en bra möjlighet för AIK. Bollen snart inåt bakåt, men det är Ivo Öjhage som får foten emellan, kan bryta, och det är ny AIK-hörna. Fjärde hörnan för AIK. Hittills korta hörnor allihopa. Även så den här gången. Silva. Här kommer nytt inlägg. Det är väldigt hårt den där. Får väl ut över bort långlinjen, så blir det också inkast då för Vasa Lund. Pågår ju alltså en annan match just nu då med allsvensk anknytning. Det är ju då Frej som på hemmaplan tar emot Hammarby. Det är ju också såna här två lag som har ju samarbetsavtal, precis som de här två lagen har. Och där är det ledning för Hammarby med 3-1. Här är mållöst än så länge. Här vi har knappt halva första halvleken kvar, knappt 20 minuter kvar utav den första halvleken. Och det direkt sprutar av målchanser. Det har varit en egentligen. Det har varit nära blivit någon målchans också, men ja. Mycket boll AIK. Här kan Vasalund kanske hitta på någonting. Här blev det lite luckor. Vad kan man hitta på? Bolot ut på högerkanten. Här kommer Vasalund. Full fart. Här är Satara. Satara, inlägget. Bra inlägg in i straffområdet. Undan. Ut av... Var det Sundgren som var där nere? Nickar undan. Kan Vasalund vinna tillbaka bollen? Ja, inte det läget i alla fall. Satara där, ju rutinerad 34-åringen, lär ju bli ett tillskott för Vasalund i division 1 här under säsongen. Gjorde ju några riktigt bra säsonger i Åtvidaberg 2012-2014. Sen har också varit i AFC United 2015. Spelade faktiskt i Frankrike 09-10 i då division 2 i NIM, Olympic NIM. Han har ju sin tidigare bakgrund i Vasalund också, 2003-2006. Så blir han för Vasalund. Lite mycket just nu. AIK har mycket boll. Men möter också ett samlat försvar i Vasalund. Normalt brukar man ju säga det, liksom att det är det bättre laget som har det här trycket mot ett lite sämre lag.
brukar kunna få kunna utnyttja det i den andra halvleken då när motståndarna är lite mer trötta. Man brukar säga efter 60 minuter där någonstans så brukar en fotbollsmatch kunna börja. Men frågan är om det blir så här nu med tanke på att det kommer bli så mycket byten i båda lagen. I AIK har alltså aviserat 9 byten. Vasalund vet jag inte riktigt, men det lär väl bli några stycken. Femte hörnan på gång. Det är det senaste nya hos AIK att satsa på korta hörnor. Eller blir den lång den här gången? Det blir en variant igen. Kofi Adu som skjuter. Och så är det en touch. Ja, en touch på Tarik Elionossi. Som kunde ha blivit matchens första balja. På den hörnvarianten. Rickard Norling hörs klart och tydligt när han skriker ut sina instruktioner. Det kan man ju inte direkt höra i allsvenskan. Men här hörs det väldigt tydligt. Skottläge för Vasalund. Håller man i bollen? Kan man hitta på någonting också? Kan man vaska fram en målchans kanske? Ja, ett försök till ett avslut i alla fall. Bulut som provar med att försöka knorra in i bortre krysset. Det har varit ett elegant mål för 22-åringen. Får ju mål alltså i division 1 norra förra säsongen för Nyköping. Och spela bara där halva säsongen. Så det måste ju ses som ganska så imponerande. Satara, vidare till Nikolic. Satara igen då. Får unge Benlamin i ryggen. Satara håller undan. AIK kan bryta. Finns det öppningar framåt nu kanske? Ja, blev den lite för brant den här bollen. Och Larsson hann inte upp. Och så har vi en frispark för AIK. Samband med den här situationen. Förstånd i AIK. Finns det möjligheter till en omställning AIK nu om man sätter lite fart? Sandell. Tvingas stanna upp det anfallet, vända om och spela hem. Rebic. Försöker hitta upp då till Moshito. Ludomir Janosevic som får känna på bollen. Kom ju till klubben för förra säsongen. Och är med i det Brommapojkarna. Det var ju första målvakt då i Brommapojkarna som gick upp i Allsvenskan. Men till 2018 så valde han att gå över till AIK där han nu har agerat andra målvakt bakom Oscar Linnér. Okej,
Knappt 10 minuter kvar, ordinarie tid, första halvlek. Än så länge är det inte frågan om några vansinnigt många tilläggsminuter. Karijevic vänds upp och ner och utav Sebastian Larsson. Riktigt vad diskussionen där handlar om. Oj, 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 det är en armbåg i plåten där från Kadrobievic som Larsson då blir lite syrak på. Då är det Moshito, en AIK-spelare som alltså är på lån till Vasalund. Det var ju det med förra säsongen. Ny AIK-frispark. Sundgren tillbaka till Ben Lamin. Snett inåt bakåt. Försök. Ja, man får man tillbaka bollen lite till Schengs då. AIK. Nytt inlägg bort i södra delen av straffområdet. Stefan Silva. Snett inåt bakåt. Men just där fanns ingen svart tröja. Men det blev ett gynnar i ett inkast istället. Behåller trycket mot Vasalunds straffområde. Bollen och melodin där för Vasalund. Adam Ben Lamin igen, hinner den bollen. Vem var sist på den tro? Det är inspark för Vasalund. Här har vi senaste situationen i Vasalunds straffområde. Men där hemmalaget då kan rensa undan. Tara omgiven utav AIK-spelare får med sig inkastet här. Det får man ju säga var blev en god utdelning. Här kommer ny möjlighet för AIK. Skott i burgaven. Skott i burgaven den här gången. Tarik Elionossi, norrmannen. Har haft då några skapliga lägen. Jansson. Vilken resa han har gjort. Robin Jansson. Landslagsuttagen här nu i januarilägret ju för Sverige. För ett år sedan var det knappt en som har hört talas om Jansson.
som då kom från Oddevold. Och som kom till AIK strax innan seriestarten. Efter att AIK hade fått en massa skador. Gick in direkt i startelvan och gjorde ju dunder ett succé verkligen. Gjorde ju också det avgörande målet här i den sista omgången mot Kalmar. När AIK då säkrade SM-guldet och det var alltså uttagen till januari-turnén här någon vecka sedan. Fyra minuter kvar då, första halvleken. Fortfarande inte om det kan vara några tilläggsminuter, men det är mållöst. Ja, det är tre hyfsade chanser, varav en jätteläge för AIK att göra mål. Det var ju tidigt, ganska tidigt i matchen. Stefan Silva ju fick möjligheten i princip från straffpunkten, men sköt ganska rejält över. Och så är det Satara som inte riktigt är vaken. Silva snubblar sig igenom och får till sist med sig en frispark också. Stefan Silva, nummer 11. Stefan Silva som kom förra säsongen ifrån Palermo. Ja, han gjorde försök i italienska ligan. Det blev bara ett framträdande. Spelade ju i Sirius och Giffarna Sundsvall innan dess. Men sen förra året då i AIK, Stefan Silva. Fortsätt framåt, ropar Rickard Norling till Adam Ben Lamin, så får han bollen också snett inåt bakåt. Här kommer skottläget, ny hörna AIK. Ja, man ska lyssna på tränaren. Julian Larsson där vid första stolpen. Två 17-åringarna i samarbete. Då ska vi se här vad här blir en ny kort variant. Stefan Silva. Ado. In i mittcirkeln till Ben Lamin. Inkast AIK. Rasmus Lindqvist. Larsson, Silva igen. In i mot Nossi. AIK behåller bollen och trycket mot Vasalunds straffområde. Ska man hitta en möjlighet här då i sista spelminuten, första halvleken, att göra första målet. Ja, man får i alla fall ytterligare en hörna. Ja, så var de lite oense där. Stefan Silva och lagkaptenen Sebastian Larsson. Ja, det gäller AIK-spelarna, framförallt de här unga killarna som man faktiskt inte vet hur